Hej på er och välkomna till en ny video. Jag har precis nu varit här på Max och beställt mat för att it's time for a mukbang. Jag är på konstigt vad säger du på engelska. Nej, men det var så länge sedan. Ja, nu kommer en bil. Wait a sec, I'm in traffic. Nej, men det var så länge sedan jag gjorde en mukbang, så nu kände jag att nej, men nu är det dags. Och jag tänkte så här för den här videon att jag ändrar om lite hur jag gör mina mukbangs. För innan har jag liksom hämtat maten och åkt hem och filmat. Men idag så ska jag sitta i bilen. Alltså så kul. Så att jag är nu på väg till någonstans där jag kan ställa mig. Och jag har min mat här. Och det blev Max denna gången. Jag är verkligen så att när jag beställer på snabbmatsställen att jag gillar inte att köpa hamburgare. Jag vet inte varför, jag har aldrig varit sån som älskar hamburgare på det sättet. Utan jag gillar att köpa lite av allt, alltså de här tillbehören. Så att nu har jag beställt massa roliga tillbehör och sånt. Så att, ja. Så där, och nu står jag verkligen på en parkering här med massa bilar, men ja. Nu ska vi ta och kolla vad jag har här. Vi har en cola, pommes, vi har chicken wings. Vi har, jag testade att köpa de här Västerbottensticks, de jag har hört bra om. Vi har chili cheese. Jag har köpt lite olika dippar, jag ska testa umami dipp. Alltså alla pratar hela tiden om umami dipp, så jag bara, ja, men då testade vi det. Sen så har vi my jam, den smälta osten, alltså det finns inget bättre. Och sen tar jag alltid green and garlic. Den är ju guld. Ska se om jag kan luta mig bakåt lite och sitta lite närmare er. Jag tänker att vi tar och sätter igång. Jag vill dock få i mig lite innan vi börjar, för att alltså, jag har inte ätit något idag, för jag har sparat mig till den här videon. Nu är det dock lunch, så att det är lugnt liksom så här, men ja. Ja, det är något speciellt med den här dippen. Den är så bra. Okej då. I think it's time for some questions. Jag fick en fråga om mina favoritpoddar. De jag lyssnar på. Jag har tagit upp nu Pillow Talk med Peg och Penny. Det gjorde jag i veckan. Jag lyssnade på dem tidigare, men sen så har jag inte gjort det på ett länge. Men now I do. Sen lyssnar jag på Måndags Vibe, JLC, typ till och från. Alla goda ting är tre. Den lyssnar jag på. Jag lyssnar på P3 Dokumentär. Ja, nej, men det är nog typ de jag lyssnar på. Och sen så lyssnade jag på Felicia Överklev och Amanda Strands podd. Men de har inte lagt upp någonting. Jag vet inte. Jag följer inte dem så mycket, så jag har inte bra koll på om de kanske har sagt att de har paus eller någonting. I don't know. Men den gillar jag också. Kolla. Ja, det är riktigt bra detta. Ska vi prova den här umami-dippen? Det är lite unket. Alltså den är typ lite så här syrlig. Någon frågar hur jag mår just nu. Just nu mår jag väldigt bra. Faktiskt. Dock så har det varit lite hektiskt. Till och från. Men jag är väldigt glad över att jag har kommit tillbaka till jobbet nu. För att det blev typ lite så i slutet på sommaren att man så här, man gick ut och gjorde saker för att man skulle typ göra det. För att annars så är man inte en svensk och tar vara på vädret typ. Och då kände jag så här, jag vet inte, jag tröttnade på det typ. Och ville liksom komma tillbaka till jobb. Så jag tröttnade lite på sommaren i slutet där. Så att jag är väldigt glad över att det har liksom... Så jag är verkligen glad över att I'm back to work. Och jag tycker att det är kul, jag har mycket idéer. Och sådär. Och Carl, han är iväg nu denna veckan. Jag filmar denna på onsdag. Denna videon. Han kom hem imorgon, men han åkte i måndag. Så att han är också tillbaka till jobb. Eller på jobbet, så. Jag tycker det är skönt att få lite rutiner igen. Sen så har det typ, men det har hänt mycket på senaste som
har gjort att jag känt mig lite nere. Så att det var någon vecka där jag verkligen typ bara stängde in mig och pallade verkligen inte hantera omvärlden typ. Men nu känner jag mig back on track. Hur ofta jag åker hem och träffar min familj, det är lite till och från. Alltså typ när Carl jobbade, alltså innan sommaren, då var jag duktig på att åka upp. När han var iväg och jobbade då, så passade jag på att åka upp. Men sen under sommaren så har jag varit hemma, vi har åkt iväg på mycket grejer och sånt. Så då har det varit lite svårt. Men jag har fortfarande varit uppe. Vi åkte ju upp dit tillsammans, jag och Carl. Och sen nu i september ska vi åka upp för att min bror och hans tjej ska gifta sig. Så kul. Ska vi prova en sån här umami, eller vad heter det? Västerbottenstick. Vi tar med green garlic. Alltså jag har aldrig ätit en sån ost innan heller, så att det är verkligen a wild card. Ja, den var inte så dum ändå faktiskt. Ja. När skulle ni flytta? Kommer ni flyttvloggar? Vi flyttar 1 oktober. Och givetvis flyttvloggar kommer. Och det kommer ju även packvideos. Jag ska vad heter det? Rensa massa kläder och sånt kul. Så att vi har mycket roligt att se fram emot. Nu så kommer vi snart få tillgång till vårt förråd. Så då ska vi börja packa lite och ställa in grejer där. För att det är ett litet gap med dagar där vi måste vara ute ur lägenheten. Men det är några dagar till att vi får komma in i den nya lägenheten. Så då har vi ett förråd som vi kan ställa möblerna i så länge. Så det är tanken. Någon frågar mig, brukar du träna ofta? Själv så tränar jag legit aldrig. Alltså ni som har följt mig, ni har ju hängt med. Att ibland så har jag försökt att börja träna. Och så. Men eftersom att jag har haft ätstörning så gick jag i sjuan. Så klarar jag min kropp inte av det. Eller mitt psyke typ. Att det blir typ för mycket för mig. Och jag kan inte hålla mig sunt till träningen typ. Så att det har varit lite till och från att jag har kört och det funkat ett litet tag. Sen funkar det inte. Och så att jag lägger faktiskt inte någon vikt i det alls. Känner jag någon dag att jag vill träna, då gör jag det. Känner jag att jag inte vill det, så gör jag inte det. Hur mycket man tränar och inte, det definierar en verkligen som människa. Eller hur duktig man är. Utan träning ska verkligen bara vara någonting som gynnar en positivt. Och för mig så har det inte kunnat göra det. Och därför lägger jag inte mycket vikt i det. Helt enkelt. Och ja, det är väl lite så jag skulle säga om det faktiskt. För att man ska ju bara göra någonting så får en att må bra. Och får den det än inte att må bra, då ska man inte syssla med det liksom. Och så är det med allt, det har inte bara med träning. Hur äter jag? Jag har inte bara med träning att göra. Jag har verkligen detta året bara känt att jag ska bara göra saker som får mig bra. Jag ska umgås med folk som får mig må bra. Bara må bra. Nu har inte jag något papper. Jag känner att jag sölar. Antibacterial household wipe. Thank you. Oh nej, nu tappar jag en dipp. Så lite inom detta. Hur tänker du kring vikt och så vidare? Är du nöjd över din kropp? Vet du vad, du är så vacker. Tusen tack. Alltså så här. Hur jag tänker kring vikt. Eftersom att då jag då jag har också morötter. Eftersom att jag då som sagt har haft problem med ätstörningar. Och, eller ätstörning sen jag gick sjuan. Så försöker jag liksom inte tänka alls på sånt. Det ska liksom inte vara relevant för mitt mående. Tycker jag. Eftersom att jag inte kan hålla mig sund i det. Så exempelvis, jag väger mig inte. Jag köpte en våg. Jag vet inte varför jag gjorde det. Men jag gjorde det när jag flyttade hit. Och det var väl när jag var i någon episod och liksom hade dåliga tankar. Så då köpte jag en våg. Men nu är flytten, så ska jag slänga den. Vad min vikt är definierar inte mitt mående. Så att därför ska den ut. Nu är jag väldigt duktig på att inte väga mig för att jag inte pallar.
Men ja, jag behöver den inte, varför ska jag ha den då? Och är du nöjd med din kropp? Jag tänker så här, eller försöker tänka att jag har inget annat val. För att jag är inte sån person som känner att jag skulle kunna ändra någonting med mig själv. Alltså göra en operation eller fillers eller någonting. Det finns inte på världskartan för min del. Sen vad andra gör, alltså jag bryr mig inte om vad andra gör. Men för min del och mitt läkande och mitt mående, så kommer inte jag gå och göra en procedur för att få mig att må bättre. För att jag tror, för mig, att det enda som kan lösa detta, det är att jag inuti mig känner mig trygg i mig själv. Att jag inuti mig tycker att jag är fin. Att jag inuti mig mår bra. Och det kommer speglas utåt mot min kropp, att jag kommer tycka om den mer om jag mår bra inuti mig. Förstår ni vad jag menar? Det är så svårt att formulera. Men ja, jag menar, jag har aldrig sett lösningen för mig att göra en procedur. Utan jag vill liksom lösa det på insidan istället för att lösa det på utsidan. Liksom. Men liksom återigen, alltså nu pratar jag bara om mig själv och mitt mående, hur jag får mig att må bättre. Därför liksom ta inte mig fel nu liksom, att att jag inte gillar när andra gör saker mot sig själv eller på sin kropp. Jag skulle verkligen inte kunna bry mig mindre om vad andra gör med sitt kropp, med sin egen kropp. Det är inte relevant för mig, för det har ingenting med mig att göra. Utan jag fokuserar ju bara på det som, utan jag fokuserar bara på det som får mig att må bättre. Liksom. Och för mig är inte det att gå och göra fillers eller whatever liksom. Utan jag vill älska mig själv här inne. Hur lär man sig att älska sig själv? Jag tror att man bara måste inse att det här är den kroppen man har fått. Och jag som kristen, jag anser ju liksom att Gud har skapat varje individ med sin kärlek. Och det är något så himla fint i det. Och istället för att fokusera på det yttre, ens utseende, så måste man mer fokusera på, eller jag försöker mer fokusera på, att wow, att jag har en kropp. Wow, att jag är frisk. Att jag inte har några sjukdomar. Utan jag är så lyckligt lottad över att min kropp mår bra. Och varför ska jag då vara girig mot mig själv, eller man ska säga. Jag vet inte om det är rätt ord att använda. Och klanka ner på hur jag ser ut. Och jag anser liksom så att Gud har skapat mig med sin kärlek. Och det är något så himla fint i det. Och liksom, ja, alltså allt det här, det kommer ju från sociala medier egentligen, alltså. Sociala medier är en sån här toxic place. Och ärligt talat så tror jag att världen hade varit så mycket bättre om sociala medier inte fanns. Men jag försöker ändå vara den personen på sociala medier som försöker göra något gott och försöker få folk att må bra. Och sådär. Men sen så finns det de som har skeva åsikter och ja, gör att folk mår dåligt. Och jag mår också dåligt av sociala medier. Till och från liksom. Det är toxic ibland, verkligen. Men jag försöker som sagt tillföra något gott till den här plattformen. Eller vadå? Ni förstår vad jag menar. Okej, ska vi gå vidare? Någon frågar vad man gör på uppkörningen. För att hon har det snart. Alltså det är lite olika. Vad man får göra. Den som åker med bestämmer ju, alltså vad man ska göra i grund och botten. Men det börjar med att man gör en säkerhetskontroll. Och då får man typ 2-3 saker att man ska kolla efter. Jag kommer inte ihåg vad jag fick kolla efter nu. Men det
kanske jag sa i min körkortsvideo. Jag kan länka den i beskrivningen. Men exempelvis, kolla mönsterdjup, kolla så att blinkersarna funkar, alltså något sånt där typ. Och sen så sätter man sig i bilen och åker iväg. Jag fick, nu kommer jag inte ihåg exakt vad jag fick göra, men jag tror som sagt att jag sa det i just den videon. Men alltså man åker runt, korsning, motorväg, lite sånt där typ. Jag fick tvärbromsa, alltså verkligen såhär panikbromsa såhär. För att han bad mig att göra det liksom. Och så typ fick jag köra in på en parkering. Jag fick backa in på en parkering. Jag la in parkeringslucka. Eller vad det heter. Och lite sådana där saker. Och det var väl typ det. Det var inte så himla krångligt liksom. Vissa kanske behöver backa runt hörn. Alltså ja. De väljer några saker man ska göra helt enkelt. Ja. Så att jag tycker inte man ska oroa sig. Känner man att man har koll, då är man liksom redo. Och sen visst, det kan gå snett, men det är inte hela världen. För att, alltså man kan ju skaffa, man kan ju liksom göra om det så många gånger liksom. Och nerverna kan ta över, det är en pressad situation såklart. Och då kan man råka göra ett misstag, men om man tänker på the bigger picture så är inte det hela världen. Oj, min hals lät. Jag fick en fråga om jag fortfarande är en army. Och ja, det är jag. Alltså ifall jag gillar BTS fortfarande. Givetvis. I love them. Vad jag tänkte säga. De har släppt en ny låt. Så bra, älskar. Jag är typ sugen på att börja lära mig koreanska. Jag får se om jag gör det någon gång. Det hade varit riktigt kul. Jag pluggade ju japanska för många år sedan. Men jag tröttnade. Så. Nej, jag tycker de är jättebra. Och jag har ju varit en army sedan 2017. Tror jag. Brukar du donera kläder du inte använder? Ja. Alltså det har jag gjort i alla år. När jag rensar ut kläder så ger jag dem alltid till, vad heter de där? Alltså typ på såna här stationer så finns det ju typ en container man kan lägga kläderna i, så skickas de vidare. Det kan vara typ någon kyrka eller någonting som har hand om den lådan. Alltså såna där grejer, ni vet. Jag är dock sugen på att kanske sälja via Sellpy. Jag har aldrig gjort det innan. Vi får se vad jag gör. Jag ska ju rensa nu i alla fall. För flytten. Gå igenom kläder och sånt. Vart har Micke P tagit vägen på kanalen? Jo, alltså det är så här. Vi är inte vänner längre. Nej, jag skojar. Han har flyttat. Ja. Alltså så tråkigt. Men så bra för hans skull. Jag är så glad för hans skull, verkligen. Han har flyttat till Lund. Och han ska börja plugga. Och ja, så bra. Och han har ju fixat en lägenhet. Jag tror han flyttar in i typ november eller någonting. Så att det är så kul. Verkligen. Alltså när man är typ i den här åldern så är man verkligen i stadiet att man, alltså, börjar sitt liv. Och det ska ju liksom inte stoppas bara för att typ jag har flyttat till Karlskrona. För det var ju också så här. Jag startade mitt vuxna liv, jag flyttade till Karlskrona. Han startade sitt vuxna liv, flyttade hemifrån och flyttade till Lund. Och det är helt rätt. Så att I support. Men det är ju dock tråkigt att man då inte kan träffas lika ofta. Men det löser vi. Det är inga problem. Jag måste till Lund. Så kul. Hälsa på honom. Så det måste jag göra. Vad tycker du om att välja förlovningsring ihop med sin partner? Så här. Jag tycker verkligen inte det finns något rätt eller fel med en förlovning. Man ska göra precis det som känns bäst för en själv. Och alltså typ, det finns ju så att man kan hyra typ en ring som man har till förlovningen. Sen så går man till den affären man hyr den och, eller lämnar tillbaka den, och så kan man själv tillsammans välja med sin partner en ring. Skitbra. Men i mitt fall så visste ju Carl vad jag vill ha.
Hade han inte vetat det så hade han kanske gjort så. Och det är verkligen inget med det. Jag tycker det är skitbra. Oavsett liksom. Huvudsaken är ju att man blir förlovad. Tycker jag. Och sen liksom, man ska inte heller ha någon press på sig med en förlovning. Det behöver inte vara något storslaget. Bara för att man ser det på sociala medier och sådana här saker. Jag är glad att mitt var såhär intimt, så jag och Carl själva. Så vi hade väldigt mysigt den dagen. Och ja, det kommer jag ta med mig. For the rest of my life. Verkligen. Hur löser du och Carl konflikter när ni tycker olika? Ja. Alltså, vi har inte så mycket konflikter generellt. Utan vi är väldigt såhär bara, alltså enkla liksom. Jag är ju verkligen såhär, det har jag pratat om tidigare. Att i en relation så är jag verkligen så att jag... Jag tror att man kommer längre på att inte liksom störa sig på sin partner och påpeka saker. Jag är inte heller en sån som person att jag stör mig på folk när de gör något så som jag inte skulle ha gjort det på. Alltså så här. Och det tror jag är en bra grej. Liksom det exemplet jag har tagit många gånger. Exempelvis om Carl ska plocka ut diskmaskinen. Skitsamma hur han plockar ur den där diskmaskinen. Bara han gör det så är det jättebra. Liksom så. Det tycker jag är en bra grej. Att man inte ska försöka ändra på sin partner på det sättet. Och det är någonting som många typ har problem med. Typ att när de flyttar ihop. När de flyttar ihop, att man gör saker på olika sätt, man har olika typer av rutiner och att man då börjar störa sig på varandra. Men det upplevde jag och Carl alltså inte alls när vi flyttade ihop, utan det var så enkelt redan från start. Och det är väl för att vi kanske är så båda som personer, att man accepterar att varandra gör, att, vad säger man, att båda gör saker på olika sätt och att det är helt okej och att man älskar det med den personen liksom. För ja, fett tråkigt om man har gjort allt samma liksom, ni förstår vad jag menar. Det är bara the beauty of the other person. Så att typ sådana konflikter har vi aldrig. Sen typ om vi har någon diskussion typ, att vi pratar om något ämne. Visst, alltså det kan bli lite typ hett, eller kanske ja, en het diskussion, men det är ändå alltid med glimten i ögat. Och man vill ju framföra sin grej så hårt, men ändå liksom, ja, det är liksom ingenting som behövs lösas på det sättet. Utan när vi går in i den diskussionen, då är vi ju båda med på det liksom. Ni förstår vad jag menar kanske. Så att det är fine. Ja, jag vet inte, vi har inte så mycket bråk. Jag vet inte, vi är rätt obråkiga. Vissa tycker typ så här att ja, men när man bråkar mycket så visar det att man har mycket passion och sådär. Och jag vet inte vad jag tycker om det faktiskt. Jag är bara glad över att vi har inga bråk typ. Tycker jag är skönt. Men jag fattar, alltså jag vet inte om jag fattar vad folk menar med det. Det är väl inte så kul att bråka. Men ja, jag vet inte. Svårt att säga. Vi tycker olika om vissa saker och det är helt himla okej, för att vi är två olika individer. Vi har vuxit upp olika. Vi kommer från olika ställen. Vi är olika åldrar. It's fine. Vad jag kommer tänka på nu så här när jag åkte hem med den här frågan, det är liksom så här att när man typ för olika och har för mycket olika åsikter, då tror jag att det faller rätt i grunden, att då blir det nog svårt att ha ett bra förhållande så. Just för att har man inte samma grundvärderingar, då är det ju svårt att bygga någonting på det. Men vi har ju väldigt mycket
samma värderingar och åsikter, men sen så vissa saker så pratar man ju om och diskussionen sker. Men jag tror att det som är så viktigt i en diskussion, det är att man, alltså vi vill ju alltid varandra väl. Så att det behöver inte vara en hetsig diskussion, utan det kan bara vara att vi pratar om någonting. Och det krävs ju diskussioner för att antingen tycka samma, eller att man helt enkelt accepterar att den andra tycker olika. Och det är helt okej, för att man är olika individer. Ja, huvudsaken är att vi alltid vill varandra väl. Och jag känner att jag är med en person som får mig alltid att bli en bättre version av mig själv. Och jag tror att han tycker detsamma. Det hade varit tråkigt annars, men ni fattar. Liksom så här att man vill ju alltid varandra väl. Och även i de diskussionerna så vill man ju bara varandra väl. Även fast kanske inte någon av oss har rätt i det vi diskuterar om. Och ibland så pratar vi om saker och diskuterar saker som får mig att få en aha-känsla. Ibland får han en aha-känsla. Så att det är... Jag vet inte om ni förstår vad jag menar, men jag hoppas att ni gör det. Hur går det med flytten? Har ni hittat alla möbler ni ska ha till lägenheten och så vidare? Ja, hur det går med flytten, alltså den har inte ens börjat än. Så, men vi kollar ju på möbler och sånt här. Just nu håller jag på och letar efter en bra tv-bänk. Jag har fortfarande inte hittat han. Och vad var det mer? Det var något mer. Eller kanske bara var tv-bänk. Ja, mitt största problem är tv-bänk just nu. Jag vet inte vad jag vill ha för tv-bänk. Jag tycker att alla tv-bänkar är pissfula, rent ut sagt. Alltså jag fattar inte hur alla andra möbler är så fruktansvärt snygga. Alltså man hittar så snygga soffor och soffbord och matbord. Men alltså utvecklingen på tv-bänkar, alltså den är rutten. Så det är frustrerande. Jag har inte hittat en... Alltså en enda snygg. Så vi får se vad det blir. Vi hade en idé att jag skulle typ göra en DIY-grej. Typ att alltså måla och ändra om. Men jag kommer inte palla det. Alltså flytten är jobbigt nog. Så att behöva måla och spika och sånt. Nej, det kommer inte jag palla. Jag vill bara att det ska vara färdigt på en gång liksom. Ja. Med möbeln liksom. Att man bara sätter upp den så är det klart. Och inte börja göra om massa på den. Nej. Uff, jag vet inte om jag gillar den här då. Sen så får vi se. Alltså, jag vet inte om mitt skrivbord kommer få plats. För att det är lite annorlunda. Alltså det är som en så här. Så jag kan behöva köpa ett nytt. Men det får jag se när vi har flyttat in. Helt enkelt. Men alltså. Det mesta andra har vi ändå hittat. Och det är fett skönt. Vi har ju beställt soffan. Har vi. Så den kommer dagen efter vi flyttar in. Och så har vi ju köpt. Vad heter det? Bordet vi ska ha till soffan. Det har vi ju hemma. Sen så. Ja, jag vet vad jag vill ha för matbord och så. Jag vet vad jag vill ha för sänglampor. Och. Ja. Jag ska köpa en sänggavel. Ska jag göra. Ja, nej men så jag, annars har jag koll. Vad jag vill ha. Och jag har en vision i huvudet som kommer bli dunder. Som ni också kommer få följa med på. Men alltså. Har ni börjat titta på raser till den nya katten? Eller har ni redan bestämt? Alltså Alfons kommer ju få ett syskon någon gång. Sen vet vi inte när. För det måste ju finnas en kull. Och så. Alfons han är ju. Blå bicolor. Tror jag. Han är liksom grå här och så är en vit här. Och till hans syskon så vill ju vi gärna ha en mitted grå. Ja, han är ju grå, men det heter blå. Men alltså liksom att den är mitten menas med att den är liksom grå här. Så utåt på hans sidan. Så det är liksom en Alphons reversed. Och jag har hittat ett bra namn också till honom. Till den nya. Sen måste vi bara hitta honom. Det är en annan sak. Man kan ju ha sin vision på vad man vill ha, men sen... Det är inte lätt att hitta. Men. Alltså jag tror vi tänker så. Vi tar flytten först. Alltså få den klart. Vi ska ändå inte köpa en katt i flytten. Att den kommer in i flytten. Utan vi vill ju ha det klart hemma. Så att den kommer hem. Till ett trivsamt hem. Liksom. Så att. Ja. Jag känner mig mätt och belåten. Och jag ska ta och rulla vidare hem helt enkelt.
Hur mysigt var inte detta? Det tyckte jag verkligen, hoppas att ni tyckte detsamma. Tusen tack för att ni kollade, hoppas att ni tyckte det var mysigt. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!